Marcus Ung, det vart spännande på slutet, men 4-2 ändå efter att Mikael Lena hade skickat in pucken i tomkasse där. Ja, det var skönt att det inte vart alls för spännande som det vart uppe i Luleå. Nej, men skönt att få en andra vinst här i rad. Jag tycker att vi spelar bra. Ja, vad ska jag säga? Vi får en del långa anfall, speciellt när vi lägger ner puckarna djupt bakom deras forwards och deras och backarna får vända sig om. Hämta pucken, vinner pucken, skapa lägen så sätt. Så nej, det var skönt att vinna då. Gick vi om dem också. Om man ska vara lite gnällig så slarvar ni ju lite också. Ni bjuder på en del. När ni får ner pucken djupt och sen passar ni så de kommer rätt vänd åt andra hållet. Nej, men vi har slarvat vi slarvar i båda zonerna tycker jag. Men det har blivit bättre än vad det var i början. Sen måste jag fylla lite på isen också. Jag tycker det är riktigt jävla dåligt. Så fan. Är det så? Ja, men vi spelar powerplay. Jag lägger en puck som den slickar isen. Och inte lika väl börjar hoppa ändå. Liksom. Nej. Ja, det var något powerplay där. Ja. Jag tror det var stackars Marcus. Ja. Fyra gånger. Ja. Nej, men det är lite synd faktiskt. Han fick lite skit där. Högström heter han väl. Men han fick lite skit på Twitter, såg jag, folk tyckte att kan han inte ta emot en passning. Ja. Men det finns en förklaring till det, så det är isen. Ja, jag skyller på isen. Ja, men det var... Det är lite mycket vatten i början. Så det blir ju lite så här knottrigt. Så det blir lite slushy sådär. Ja, nej. Så nej, skit i det. Men... Så är det. Ja. Hörrni, om man ska prata om det bra då. Eran kedja där gick ju väldigt bra. Heinerö fick göra två mål, ja. Som de två första i SHL. Ja. Och du passade fram. Ja, nej, men det var kul att han fick hänga dit dem. Både Siv och Heinerö har spelat bra. Kul att det lossnar ikväll då. Så det är bara positivt. Vad är det som funkar mellan er tre då? Ja du, vi har spelat mycket ihop. Vi spelar både i Allsvenskan här nu och spelat lite SHL då. Inte förra matchen, men nu hoppar vi tillbaka nu. Vi hade några avbrott så nej, men vi vet vad vi har varandra. Vad säger man, sprickskytte, för han körde ju stolpe in båda gångerna. Ja, nej, men det är bra. Stolpe in, då går de alltid i mål. Och så såg ut som den skulle gå förbi Vena, men den prickan då. Ja. Nej, men det är bra placering. Hörru, powerplay, förutom då att det var lite taskig is där. Det såg lite svårt ut ändå, för ni får liksom aldrig till något tryck. Nej, det var inget bra alls. Men ni har ju bara gjort 4 PP-mål totalt hittills. Mm. Vad är det som inte funkar? Det är inte likt oss, tycker jag. Men, ja, vad funkar inte? Jag vet inte. Vi... Kanske lättare att säga vad som funkar. Ja, om vad som inte funkar, det försöker man ju leta på varje dag. Men det vi kan fokusera på är att höja tempot i allt det vi gör och skjuta när vi har lägen. Så brukar det sig lösa sig. I Allsvenskan var ni bra på powerplay. Ni borde ju ha det där i er. Ja, vi ska hitta fram till det. Boxplay funkar däremot jäkligt bra. Ja, det funkar bra. Vi tror på det vi gör. Och de som spelar, vi gör ett jättebra jobb. Hörde, vad säger du om din första tid i SHL då? Nej, men det känns bra. Det är en bättre liga. Det är alltid bättre. Liksom. Det är lite bättre kvalitet på allting. Där. Vad har du behövt göra lite. Bättre då? Ja, vad har jag behövt göra bättre? Nej, men det gäller att vara mer fokuserad hela tiden. För det händer saker så snabbt. Det gäller att vara så förberedd som du kan vara. Ja, det är väl det liksom. Svårt att säga exakt vad man har fått göra. Man har fått träna lite mer för att var så förberedd som möjligt för den här säsongen. Känns det som det börjar sätta sig nu i spelet för alla som är lite nya? Ja, men det känns som det. Det känns som vi börjar hitta dit vi vill hitta. Men det är lite kvar, men det börjar komma. En som är tokrutinerad är Tellan. Du måste bara säga någonting med honom. Han hade det ganska svettigt som vanligt. Mm. Ja, nej, men det är som alla tycker. Det är en jäkligt bra målvakt. Men hur mycket betyder det för er då? Känner det betyder jättemycket. Jag tycker både Mantas och har också gjort bra matcher när han har väl fått stopp. Men det är jäkligt skönt att känna den tryggheten bakåt. Och ha två riktigt bra målvakter. Du har ju 5 assist nu. När kommer nästa mål då? Kommer nästa mål? Ja, jag håller med. Det är för dåligt. Nästa match. För dåligt vet jag inte. Men... Nej, men det måste komma. Det var ju efter de första matcherna jag gjorde mål. Då tänkte man, oj redan. Och sen tog det stopp.
Den kommer nästa match, förhoppningsvis, hoppas jag. Men det är väl ingen, jag ska inte tänka på det. Då sätter det sig bara i huvudet. Nej, men det gäller att bara skjuta.